Ja, var dags igen. Återigen. Idag så har vi hamnat vid ett mekargarage i Sköllersta. Av alla ställen. Ingen tror att det finns sånt här mekargarage här i Sköllersta. I alla fall inte jag. Nej. Eller jo, jag vet nej. Inte vad ett mekargarage är, om man ens säger det. Man säger kanske garage bara. Ja. Speedway garage säger man tydligen. Om man vi är expert. I ett speedway garage. Jag har aldrig varit i ett speedway garage förut. Det ska bli ytterst intressant att gå in och prova. Det kommer vara svårt att hålla fingrarna borta från saker. Framförallt du som tycker om att pilla på saker. Ja, och så kommer jag bli skitig och min vita tröja så är det kört. Och det kommer bli mycket naket. Vi går in och kollar hur läget är. Ja. Följ med oss. Vi rullar. Rullar. Det roligaste är alltid det där innan och efter. Man har sagt att nu kör vi på riktigt. Mm. Inte stel. Nej, jag har aldrig varit stel. Nej. Jag har varit ont i ryggen. Nej, men vi kom ju på det egentligen att det blir ju lätt så här stelt. Mm. Det första, vad säger man? När man är helt stiligare framförallt. Ja, så det är ännu svårare. Alltså det har man ingen aning om. Inte riktigt hela om. Nej, hela två. Men så vi tänkte att vi spelar upp en låt för dig. Mm. Som inledning. Mm. Efter det kommer allt bara gå som små. Ja, ska vi bara säga vem han är som sitter med oss idag? Ja. Vart vi befinner oss? Vi befinner oss i Simon Gustafssons speedgarage. Kan man säga så? Är det ditt bara eller? Nej. Nej, det är allas. Nej, det är farsans garage. Det är farsans garage. Men det är ingen, farsan är ingen som är där ändå. Nej, han är aldrig här ändå. Så. Nej, men du är här. Det är jag som använder garaget. Okej. Okay. Som sagt, det är stelt redan från början, så vi kör igång med en låt. Varsågod Simon, det är för dig. Tycker känns. Du kan alltid bli nummer ett. Vinner vad du vill. Varje hinder känns så väldigt lätt. Och du vet hur räcker till. Du kan alltid bli nummer ett. Bara börja, sätt igång. Är början svår, blir resten lätt. Och du blir nummer ett. Simon i röd lugga, Simon i röd lugga. Ja, Simon i röd lugga. Så ringer det lite där också. Ja, det kom så väldigt klart. Som sagt, det blir alltid roligare innan och efter tagningar. Ja. Först och främst. Kände du igen låten? Nej. Jo, men jag vet inte vad det var för något. Nej. Det var från intro. Ett intro ifrån en väldigt bra, ett bra program. Som jag tänker, passa dig på något sätt kan det passa lite till dig. Men ändå inte. Nej, jag var helt tagen av texten. Så att jag... Det är intro till Lilla Sportspegeln. Jaha. Har du någon gång sett det programmet? Ja. Oh ja. Så vi tänkte att det är väl ändå Lilla Sportspegeln något som vi känner att det kanske passar dig på något sätt. Med någon kort liten vinkel. Vi hade väldigt svårt att välja musik, tror jag. Ja, men vi tyckte ändå, du liksom var ju redan från barnsben var ju du liksom nummer ett. Lite, ja, men lite känd inom speedwayen. Mm. Ja, jo. Så, och där var det ju mycket så här. Hade de inte typ reportage om unga? De var ju i Polsboda hade ett reportage för några år sedan. Där de just körde då speedway i grusgropen på cyklar. Och där var det svårt att och höra reportage. Det var några polska bor som hade sådana tävlingar. Ja, det var som typ sant. Ja, det är inte många som vet om. Så var det. Och du såg det för jag? Ja, jag har hört om det efteråt. Jag kommer inte ihåg i fästet att stå eller inte, men i alla fall. Ja, det var intro till Lilla Sportspegeln. Ja, precis. Ja. I vår version. Då, som ja, nej, det var ju en bra version. Jag hörde lite dåligt faktiskt när jag kom, men det var ju det... vissa bitar. Ja, vi framförallt så var vi inte så. Ja, det känner du bara. Ja, och då slutar han lyssna. Då var allt inne. Men... Och det är där de sjunger. Ja. Varje hinder känns så väldigt lätt. Ja, ja, ja. Du kan alltid bli nummer ett. Ja. Men vad, om vi börjar från start. Mm. När började du överhuvudtaget åka? Om man inte säger en lätt motorcykel. En knattekross. Ja. Jag fick en liten PV50 typ så här när jag var 2,5. Då hade farsan svetsat på stödhjul på den. Mm. Så, för jag kunde ju, jag hade precis lärt mig cykla. Så de hade jag tills jag var 3. Då plockade vi av dem och sen så började vi nöta ute på knattebanan på Sandhed. När andra barn inte kunde cykla. Ja, jag vet inte när man kan cykla. Ja, jag tror inte man kan cykla förrän man är 5. Nej, det är ju typ den gången.
knäcker den koden, tror jag. Ja, det var tidigt där då. Du hade bra motorik från början, om man säger så. Ja, det måste jag haft då. Och en envis pappa kanske. Ja, det kan vara så. Nej, men det var nog mer jag som tjatade faktiskt om att försöka. Han så försökte styra in mig på en massa annat hela tiden. Fotboll, alltså, och innebandy och hockey. Och hockeyn slutade jag rätt fort med. Men fotboll och innebandy har ju alltid haft lite... Ja, men det var ju lite... Ja, precis. Jo, men det var lite lättare. Sen vet jag inte om jag slutar med hockeyn för att... Jag tror inte pappa tyckte att jag tyckte att det var så kul att träna 7 på söndag månader. Björnligan eller vad det hette. Ja, det väntade jag på många. Ja, nej, så kunde jag inte stanna på skridskorna, så då fick jag stå i mål en match och då slutade jag. Ja, det är bara en idiot som blir målvakter, ja, jag tror, inom alla sporter. Jag tror det. Då klarar du det här testet, att du inte var en idiot. Ja, fast jag var ju en idiot. Fast jag slutade. Ja, så nej, två slag får var det alltså när du började första gången egentligen åka runt bara. Mm. På någonting som gick på motor. Mm. Ja, då nådde jag inte ens ner på den där lilla, så det fick ju farsan hålla i så jag kom iväg liksom. Och sen, hur skulle du stanna då? Ja, men då fick han ta emot mig. Han fick ju fånga mig. Så kom jag kommer inte ihåg en gång, utan de har farsan att berätta en gång. Då körde jag och så kom jag alltid ut och stoppade mig. Och jag bara... Du bara körde på. Ja, visst. Och så gav jag mig att jag körde. Han bara, ja, men han får köra ett tag. Och så på bortre rakan så tog ju soppan slut. Och jag kunde ju, jag nådde ju precis ner i fotpinnarna liksom. Så då bara, så då vart jag liggande så. Sen så stannade jag nästa gång. Vinka på mig. Det är bra, det är så måste lära sig. Ja, ja, visst. Det blev på något sätt ganska självklart att du skulle köra speedway. Ja, men sen hade jag en massa crosscyklar fram så att jag var 7 tror jag. Då byggde farfar en liten mini speedwaycykel. Och så ja, började tävla när jag var 10. Mm. Vann USM när jag var 13 och 14. Och så började jag köra 500 professionellt när jag var... Eller 500 när jag var 16 och sen så professionellt när jag var 18. Är det en gräns när man blir 16 så går man automatiskt över dit då? Eller ja. Det är inget val du måste göra? Ja, du får ju välja. Det år du fyller 16 får du vara kvar och köra 80 kubik. Eller okay. Så får du gå upp på 500. Det är stort steg mellan 80 och 500. Det låter ju stort när jag jämför med siffrorna. Det är skitstort. Mycket mer tryck i maskinerna, men ja, men det lär man sig. Ja, men så är det. Går på några gånger så lär man sig. Precis som när du körde runt. Ja, men så är det. Så började det. Så började allting. Mm. Har du någon gång varit så här att du har blivit känns som en press att köra speedway? Med tanke på att du har en pappa som alltid kör speedway, man säger. Nej. Din pappa är ju Henrik Henke Gustafsson som har varit en av Sveriges största speedway-stjärnor, kan man väl säga. Ja, det tycker jag. Jo, men det är såklart svårt att säga så. Ja, jo, men det, alltså, han var ju jätteduktig. Ja, helt klart. Så är det ju. Jo, nej, men det är många som frågar om man har blivit tvingad in på det eller så. Men som jag sa så har han försökt få in mig på massa andra. Han har varit fotbollstränare och innebandytränare. Ja, var ju med på hockeyn där fast han inte tyckte det var jättekul kanske. Men det är du som tyckte det var kul egentligen. Ja, precis, ja. Läs han. Nej, men samma med alltså cross och ja, allt möjligt. Jag kommer ihåg att vi skulle börja med road racing ett tag också, men då hade vi inte råd med det. Nej. Men det var aldrig så att han stod och tjatade på att jag skulle åka och träna speedway. Utan, nej, då du pressade. Och krockade det speedway i fotboll, då var det alltid så här, men då tränar du fotboll en halvtimme, sen åker du och tränar speedway. Liksom. Så jag var alltid typ tvingad att hålla på med annat istället. Så, för att folk kanske tror att det var så här... Han hade lastat bussen och stod och hade gjort klart liksom. Men så var det verkligen. Nej, men det är, alltså, så tror jag att man får alltid en sån uppfattning tror jag. Mm. När man har en, alltså när pappan är ändå någon sorts stjärna inom någon sorts idrott. Alltså, det spelar ingen roll vilken det handlar om. Utan man ser ju många som går i sina fäders eller föräldrars fotspår inom samma idrott. Det finns ju många exempel på det, om man säger. Så vet jag inte om många är just då tvingade eller om det är ett självklart. Många gånger är det alltså, man ser väl alltid upp till sin pappa. Ja, men så är det ju. Jag tror det kan bli... Men tänk på, du är ändå uppväxt med speedway runt omkring igen, så du får ju ett intresse av det med. Ja, jag visste. Jag var, tror jag, 2 dagar gammal när jag var på en speedway-match första gången. Jag låg i banvagnen och kökåper och så. Det är perfekt. Ja, då var det farsan tävlingen. Det liksom. Jo, men så man är uppvuxen med det, men det är ändå ett eget val. Man tycker någonting kul eller inte. Ja, ja. Nu är du så pass gammal också så att du har kommit upp i en ålder där man förhoppningsvis kan välja själv om man tycker det är kul eller inte. Ja, visst. I alla fall kan du göra det. Jag har lite svårt med det, men du kanske är bättre på det. Bestämmer åt det. Det är ganska lätt, det är skönt faktiskt. Det är mycket bättre. Ja, nej då, nej, men det är så. Det är klart man såg upp mycket till honom när på den tiden när pappa var starkast. Liksom. Ja, när man, precis. Ja, då var det ju skitballt. Men, nej, men sen så har man haft annat hela tiden. Men ändå så har det varit det här som har varit
där jag vill hela tiden. Nummer ett om man säger så. Det har inte varit några tveksamheter att det ska sluta någon gång eller? Nej, det är klart. Jag har haft några tuffa säsonger de sista åren och då har det varit ibland att man funderar såhär, fan håller på med. Men sen har man en bra tävling och sen... Det går självförtroendet upp lite. Ja, precis. Och så, ja, så tänker man efter att man kan ju faktiskt leva på det här. Och, ja, ja, men så är det. Leva på sin hobby eller sin största intresse. Tror jag man slår om redan fruktansvärt om man klassar bort. Ja, absolut. Det är klart. Jag började snabbt bara att du hade tagit två... Var det två guld eller två medaljer? Ja, två guld. Två guld i USM. När du var 13-14. 13-14, ja. Det måste vara ändå så stort att kunna göra det. Ja, men det var ju då. Det var ju skitstort. Det är väl det största du kan vinna då i den åldern, ja, antar jag. Ja. Så det var ju... Det var stort. Och... Var det första guld du tog, eller medaljen du tog överhuvudtaget då? Eller fast ja. Det var det största då, vilket hittills. Ja, ja och sen, men sen vann jag ju JSM 2011. Okej. Okay. Och sen har jag väl ett silver i JSM också 2008. Hur länge går man som då junior, om man säger det? Till man är 21. Tills man är 21. Ja. Okej, okay, så du tog sista året? Ja, jag knäckte det sista året. Ja, jag hade lite oflyt. Jag ledde några finaler och sen så, eller vart utesluten i några, vann grundtävlingen och sen är det ett finalhit bara. Mm. Något år så vart jag utesluten för att jag körde på någon och nästa år så vart jag påkörd och vart utesluten och sen så ett år så ledde jag och sen så drog jag upp näven så här och firade Molin och vart jag omkörd av Rickard Flink. Den är inte så rolig. Nej, det är, alla pratar om det. Jag borde egentligen inte prata om det nu, men... Jo, men alla pratar om det. Du skrattade åt det i alla fall nu. Ja, det gjorde, jag, det gjorde jag inte efteråt. Nej. Åker över mållinjen och firar så att jag hade vunnit. Så bara, kommer Rikke Kling. Drar om bara en meter innan. Men nu, vad känner, vilken är den största bedriften hittills i karriären? Oj. Så många. Nej, det är det inte, men... Nej, men det var nog att vinna JSM ändå, fast det är liksom inget stort så. Det stora vore ju att vinna VM ändå och bli bäst i världen. Det är mitt mål liksom. Men du har ju varit bäst i Sverige i alla fall en gång. Ja, ja visst. Ja. Jo, men det var ju stort, eller skönt att få... Det var ju en befrielse att få vinna JSM sista året liksom. Sista ja, chansen man hade. Så det är nog... Ja, för sen har vi blivit nordisk juniormästare också. Det är ännu större. Samma år. Det är faktiskt. Norden är lite mer större än Sverige. Ja, det måste inte veta. Ja. Så ja, nej men ändå så var jag ändå JSM. Ett bra år för det kan man säga då. Ja, det, 2011 var ett bra år. Ja. När du har kört för indianerna fram tills år? 2012. När gick du in i deras då, vad säger man, deras A-lag säger man det, eller deras lag? Vad säger du, börjar köra på? Eller... Nej, men jag började köra 500 då, som sagt, när jag var 16. Sen tror jag, kommer inte riktigt ihåg, jag gjorde någon match 2016. Ja. Alltså första året när jag var 16. För då alternerade vi lite, jag och andra juniorer alternerade och får köra några hit varje tävling liksom, i A-laget och i elitserien. Men 2007 så tog jag väl en mer fast plats. Okay. Och sen har jag kört sen dess. Mm. Jag tänker, när du liksom lämnade indianerna, hur var själva omställningen där? Det måste ha blivit av med sponsorer och lite sånt där. Hur påverkade det? Mycket. Jag tappar ju 80% av alla sponsorer. Bara på att byta klubb. Alla sponsorer bara, nej, det är inte intressant längre. Mm. Så det var ju rätt tufft. Det är, alltså, speciellt om man inte omsätter så jäkla mycket. Jag tappar ju typ 500 000 på... Att byta klubbar. Ja, visst. Alltså, du har ju inte bytt tvungen att göra ändå, om man ser det på så sätt. Hade du inte möjlighet att stanna kvar då, eller hade du det där? Eller? Nej, det hade jag visst. Vi hade kunnat komma överens. Vi var lite i luven på varandra, jag och klubben. Men vi hade kunnat komma överens kanske om man hade stannat, men jag kände också att det kan vara bra att ta ett år ifrån. Mm. Sen blir man inte världsmästare på att ha mest sponsorer, utan det är på att få, precis, få köra. Också. Ja, precis. På att få, nej, men på att få mycket åktid och trivas i klubben. Och. Ja, men det är precis så egentligen mycket sport som helst jag pratar om, att du har inget nytta av att sitta och må dåligt i en klubb eller sitta bänk i en klubb. Liksom det är bättre att få så mycket erfarenhet och så mycket kärlek som möjligt. Då, ja, sen är det tufft ekonomiskt i och med att man vill lägga ut x antal 100 000 inför varje säsong på nya cyklar och motorer och grejer. Ja. Så det är klart man måste ha sponsorer också. Men, det, ja. Nej, men det var ett val jag gjorde. Idag är jag nöjd med att jag gjorde det. Nu är jag i Piraterna till så. Så det känns jäkligt bra. Då har jag fått tillbaka lite sponsorer också, för det är lite närmare. Ja, precis. Ja. Det var en sån här sak vi funderade på just,
Alltså, hur mycket är materialsport? Mm, men det är otroligt mycket. Mycket mer än man tror. Det är ingen talang egentligen. Nej, det är inte alls. Det är riktigt bra grejer. Ja, ja, precis. Nej, men det är alltså... Alltså, har du inte en motor som inte går, då tar man inga poäng i elitserien. Mm. Så enkelt är det. Man hör ju ofta så när man kollar på på TV eller någonting på kommentarerna att det är alltid motorernas fel. Ja, jag får, men det är ju lätt att skylla på det också. Ja, så är det. Det är det man själv som publik kollar på och tänker att är det dålig förare, dålig bana, ja, dåliga motorer som är det, och alltid är dålig motorer, ja, oavsett vad det handlar om. Ja, men jag vet, men det är lite så. Ja, precis. Men som du vinkar på småledningen bara, nej, dålig motor. Ja, ska jag vara helt ärlig, ska jag vara helt ärlig, så kom jag in i depån och så sa jag till farsan, fan, det är nog motor låter inte bra, det går som det ska vara eller någonting. Jag kommer ihåg det där och han bara, hjälpte nu, och jag bara, ja, jag får nog hjälpa mig. Ja, men jag kan tänka mig att det måste vara en lätt grej att backa upp. Ja, det är ju svin enkelt. Det är ingen som kan se om min motor har gått dåligt. Nej. Så det är bara att säga så här, den gick inte bra. Ja. Men vad kostar en spivcykel om man säger så? En ny från grunden om man säger, eller hur man... 90-100 000 ungefär. Det är sjuka pengar för någonting som ser ut så lätt. Ja, det är bara en liten sån kärring. Det ser ut som en vanlig cykel. Det ser ut som en vanlig cykel. Gammal dålig cykel, moped. Ja. Det är lite vad jag också. Gammal dålig moped. Nej, men det är vad man får lösa. Det går att köpa en för 50 000. En komplett cykel, men då är inte motorn trimmad och sen så är det inte stötdämpare och koppling och sånt, det är bara originalgrejer, det vill man byta ut. Mm. Hur många cyklar behöver man ha under en säsong eller under en serie? Det beror på, funkar det, så räcker det med två. Ja. Men minst två måste man i alla fall ha. Ja, jag har två stycken ihopplockade och sen så har jag två stycken står där ute. Som reserv? Ja, och sen har vi ett chassi ligger här som man kan plocka lite delar ifrån. Okay. Sen har jag tre i England också. Ja, för du kör Sverige och England i år? Och Polen. Mm. De tre vanligaste länderna man säger kanske. Ja. Vilka klubbar är det som du kör för de länderna? Swindon i England och Daugavpils i Polen. Är det högsta eller näst högsta? Högsta i England och näst högsta i Polen. Är det högre standard i Polen och England än i Sverige? Eller är Sverige jag skulle säga att Polen är nog högst standard. Okay. Där är deras andra liga är ungefär som mitt emellan vår elitserie och allsvenskan här i Sverige. Okay. Det är många, alltså mycket GP-förare och så som kör i andra ligan i Polen. För att de har ju publiksnitt på typ 4-5 tusen i den ligan. Uh-huh. Det är högre än våra högsta ligan i Sverige. Uh-huh. Så det finns ju pengar där i den ligan också. Och det är så att du måste att köra mer länder än Sverige bara? Ja, kan man leva på? Ja, absolut. Nej, men man skulle väl kanske kunna leva på att köra i Sverige bara, men om det går bra varje match. Men det är just, det är så jävla dyrt att ligga och träna och sen behöver ju åkning hela tiden. Ja. Hur många matcher har du per vecka? Under tre, fyra. Två i England, en i Sverige, en i Polen för det mesta. Bil att åka? Ja, tisdagar Sverige, torsdagar England, söndagar Polen. Och sen så är det en bortamatch i veckan i England också. Mm. Hur kör man liksom, hur mycket träning kör man där emellan? Nej, men det hinner man inte. Det är bara det. Träning. Ja. Och när det vad skönt, så skulle jag fylla här fotboll och egentligen slippa träna. Bara Men det är bra ibland om man tar lite träning och testar. Man kan flyga över till Polen typ på lördagen och så träna lite på lördagen. Och sen så kör man matchen på söndagen. Hur tränar man spiver? En fråga som inte visar. Ja, men det beror på, alltså, om inte starterna funkar, då kan man ju ställa sig och starta träna starter en hel eftermiddag och bara testa olika startspår och starttekniker och inställningar på cykeln och sånt där som man inte har tid att testa på en tävling eller har råd att testa på en tävling. Men hur tränar man då liksom själv eller kör man flera stycken också för att öva på? Det beror ju på liksom, det beror ju på och sånt där. Ja, men det beror ju på. Ibland så är man ju själv och tränar, men sen ibland är det flera stycken som behöver träna och då är det bättre. Då slår man upp en startgrind liksom och så kör man. Man kan ju köra typ start första sväng eller så kör man start på fyra varv eller start på ett varv eller beroende på om man vill träna liksom. Okay. Kan man ju starta efter någon, man kan ju stå två stycken och så att en får åka före och sen startar man efter och så tränar på omkörningen. Ja, så. Det måste vara roligt att träna med mer personer runt omkring sig i alla fall själv eller? Ja, visst. För det är visst. Samma som alla andra. Man står. Men sen beror på om man ska testa också, vill jag testa massa olika inställningar på cykeln, då vill man gärna vara själv och kan stå och plocka och ta tider liksom och se, ändrar jag tändningen lite, vad händer då? Eller? Får ni betala då, alltså, ni får hyra? Arenan då, eller? Nej, men då tränar jag ju för i Daugavpils, på den banan jag kör. Där får man fri tillgång till banan. Samma här i Sverige och så. Vi pratade om, tänk på att träna på allting, vi pratade lite om det förut. Just det med klubbtillhörighet eller? Ja, men hur mycket
hur mycket lag det är skriver ja. Alltså. Ja, men precis. Ja, som du säger. Ja, men hur det är. Du har alltså, fina ord. Man, kan, man kanske liksom, i Sverige så kör du med några och sen då är de dina motståndare i ett annat land. Man har en nya klubb. Det är typ enda, jag tror det är enda sporten där man har så att man kör, för man kan köra för flera olika klubbar så. Men det är just, det är bara för att det är så jäkla dyrt att ligga och åka ut och träna en gång, så kostar det mellan 5 och 10 000 i slitage på cykeln bara. Mm. Så istället för att göra det, då väljer man att köra i fler länder istället, där jag får betalt för att åka och träna. Eller vad man, Nu blir det någon liksom, lagkänslan? Hur, ja, men hur det är svårt. Det är jäkligt mycket upp till lagledaren att få ihop det. Liksom. För man träffas ju bara 2 timmar innan matchen och sen så sticker man efter matchen. Mm. Så det gäller ju. Man bara sitter i depån liksom. Ja, inga gemensamma skruvar eller nej, nej, inga mycket eller... som är gemensamma. Nej, utan man har ju sitt bås i depån. Men det gäller ju för lagledaren att få ihop allting och få en skön harmoni i laget där det känns som att man är bästa polare allihopa. Det måste vara jättesvårt att göra det. Ja, alla är också olika individer som kommer från olika länder och ändå är... Ja. Vissa är ju stjärnor. Man träffas inte så mycket som vissa juniors kommer upp också spela för att köra. Så det måste vara väldigt svårt. Sen dagen efter kanske man ska köra mot varandra i England istället. Precis. Men hur mycket kan man hjälpas åt när man kör? Alltså, rätt mycket. Om man kommer iväg och är man ett av två, då kan man ju liksom åka på bredden och blocka upp hela banan. Men det där försvinner mer och mer, lite tråkigt. Det är många som bara kör för sitt eget. Liksom. Ja, det är så som vi är på att det blir mer och mer i den tekniken. Ja, just. Det är för att det blir mer och mer poängpengar hela tiden också, så att då vill man inte riskera någonting, utan då sticker man bara. Det är lite tråkigt. Är det någon slags provisionskörning? Alltså, kommer du etta i varje tid så får du mer pengar utav både klubb och sponsor? Ja, jag har ju betalt per poäng hela tiden. Okay. Ja, då är det klart att det blir en sån viss... Sen har vi också, alltså vinner min lagkompis och jag kommer tvåa, då får ju han 3 poäng och jag får ju 2 poäng, plus 1 poäng får man då. Så att då får jag betalt för 3 poäng fortfarande. Ah, ja. Man får bonuspoäng när man kommer efter sig. Vilket fall så på det sättet, vilket fall. Ja, precis. För den, men det är mer om jag ligger tvåa då så är det större risk att jag blir omåkt än de bakom. Ja. Så då är det bättre att ligga först. Och då kan det bli att man bara sticker iväg liksom, och så skiter och kollar efter sin lagkompis och sen blir han omåkt istället. En sån svår gräns för att hålla det där. Ja, det är det. Man får ju liksom inte vara för hjälpsam heller, för då torskar man på det själv. Ja. Men när det är i landslag när man kör så då? Då måste det ändå vara lite mer lagkänsla. Ja, fast där kör man ju 4 lagsmatcher, för då är det en från varje land i varje hit. Då är det inte 2 från samma lag. Då är det så. Då får man ingen hjälp så. Nej, så då är det ju bara... Presterar alla förare så vinner man. Och när det är GP då, när man kör, då kör du bara inget också i och för sig. Visst är det ingen sån att man hjälper svenskar lite extra kanske ändå? Nej. Det vet inte väl om någon behöver poäng i något läge om man redan är, låt säga att man redan har missat att man inte kommer till semifinalen så kan man ju låta någon annan åka förbi kanske. Har man stallkompisar så där som man kan ha i andra sorters motorsport om man säger? Nej. Formel 1 kan ju, om du ligger före din andra stallkompis så kanske du får dem att åka förbi honom exempelvis. Vilket de inte gör ändå. Nej, men exakt. Nej, men så är det faktiskt inte än, men det är väl lite på väg. Det är väl lite flera... Flera stycken som är på väg att köra lite så. Stall istället. Okay. Men, Hur funkar just det där med stall och liknande? Du kör för Mirab Racing, eller? Och det är ett racing som finns bara för dig då? Eller är det för att de har mer förare till ett racing? Nej, vi har inga fler förare nu. Det är jag och Fredrik, en kille från Stockholm, som har Mirab Racing ihop. Vi startade här 2010 och tänkte väl att vi skulle plocka upp en junior och köra lite så. Men sen har det varit så jäkla krisigt ekonomiskt hela tiden. Det var ju bra där 2011-2012 när jag hade bra säsonger. Men sen så bytte jag ju klubb där och tappade ju mycket ekonomi på det. Så då har vi inte vågat. För då vill vi ta upp dem och kunna ge någon lite ekonomisk trygghet och liksom, lite utveckla sig. Ja, för det är mycket talanger som går till spillo bara för att de inte har råd. Det är en sport. Ja, visst. Man vill ju försöka utveckla sporten och få mera utövare hela tiden. Så då får ju alla dra sitt strå. Liksom. Det är lite därför. Nej, men så de sköter väl allt administrativt åt mig. Så jag bara tutar och kör och sen mejlar inga poäng jag tagit för de faktorerar sen. Har du kört några andra racingteam? Nej, det var jag och farsan hade ihop innan. Ja, okay. När jag startade det där. Men det är ett bolag där jag bedriver min verksamhet igen. Hur mycket tid lägger man ner på att meka kontra och träna egentligen? Är det mycket? Själv åkning menar du? Ja, precis. Alltså, det tar ju... Efter en tävling,
om jag har kört en tävling och kört på en cykel så skulle jag nog säga att det är åtminstone 12-13 timmar att få allting i ordning. Alltså då är det alltid från glasögon och handskar och alltså utrustning ska tvättas, cykeln ska isär, bussen ska sopas ur bak liksom, från det att man är klar att lasta igen. Så. Och då har vi kört bil i 5 minuter. Alltså ett hit tar ju 1 minut. Och så kör man 5 hit. Det måste vara fruktansvärt tråkigt att göra sånt. Jag gjorde det själv förra året. För då kände jag så här, men jag behöver inte ha någon mek. Jag körde till Polen förra året. Då tänkte jag, då sköt jag det själv. Jag körde i England fortfarande. Men det var ju... Och det har du ångrat. Man var ju som en jäkla zombie. Du står hela nätterna här och håller på grejer i garaget. Och sen så kör man dagen efter. Nej, det funkar ju inte. Jag tänker framförallt om man har haft en dålig tävling. Så kör två cyklar. Nej, nu ska jag fixa det här 12 timmar. Får vi se hur det går nästa gång tävling. Så det måste bli jäkla jobbigt så. Och då kan jag tänka mig att då blir man extra trött på någonting. Och just då kom tanken upp kanske. Varför hålla på med skiten för? Ja, visst. Så det är som du säger, när det är en solig dag och du kör bra och allting. Då måste man vara fröjd nästan att stå och putsa på. Då är det ju mysigt. Om man inte har match dagen efter eller 2 dagar efter heller. Då är det ju lugnt liksom. Slippa stå och stressa. Det är klart det går att sträcka, alltså 12-13 timmar, då gör man allting perfekt och sen så i normalt tempo, om man säger. Sen går det ju, får det ju på 8 timmar. Nummer 1 sa du att du ville bli. Mm. Det är det som du kommer sätta på att bli. Det är klart det stora målet. Sen har man ju delmål. Alltså ett mål är ju att köra i GP 2016. Mm. Alltså få vara med och kvala nästa år och sen så slå mig in och köra i GP 2016. Det är ett mål. Jag har haft mål att köra GP 2012. Så då tog jag mig till sista kvalfinalen 2011. Men började med att köra tejpen i första hitet och sen så skabbade jag bort den chansen. Är det mycket psyke i spelet? Ja, oja, det är det. Framförallt då när det är så pass avgörande. Ja, men då är det 16 förare kvar från, jag vet inte hur många det är som har kvalat, kanske 80 eller något sånt där som har kvalat från början. Och sen så är det en final då. Och då har jag gått 3 stycken vidare ifrån. Så att det gäller, man får inte ha ett dåligt hit eller någonting. Så börjar man köra tejpen, då var det liksom... Ja, då var det köp i någon gång nästan. Då var man inte tvungen att köra max på allt. Ja, det hade jag gjort. Man landar mycket av, kan man tänka på det. Men så då sprack ju det här målet. Sen har jag varit lite försiktig med att sätta mål faktiskt. Och bara tagit det lite mer som det kommer. Mm. Men sen så nu har jag satt... Nu vill jag försöka 2016, känner jag. Mm. Kan vara rimligt. Vad tror du om chanserna för Piraterna i år? Det ser nog bra ut. Jag vet inte riktigt hur de andra lagen ser ut. Jag är som sagt inte så insatt i spelet. men vi har ju ett roligt lag. Vi har ju ett skitroligt lag. Så det, nej, jag ser fram emot säsongen som fasen. Mm. Mer än vad jag någonsin har gjort. Skönt. Mm. Känns laddat faktiskt. Mm. Alltså bra. Ska vi göra så att vi kör en liten tävling? Ja, vi vill ju se egentligen hur bra du är på att åka runt. Mm. Ja. Så vi tänkte, vi går ut här i solskenet som jag har fått i ögonen hela sändningen. Ja, det har varit riktigt jobbigt att se. Jag sitter titta. Ja, men vi går ut, så vi tar med allting ut och så kör vi en tävling. Vi sokar runt lite, får vi se vem som egentligen är bäst. Ja, vi får se. Nu är vi ute på plattformen på framför speedway-garaget. Banan heter Vid 40 Rink. Yeah. Och är oerhört. Du är ju lite mer van vid underlaget och det är ganska viktigt att vara van vid underlaget. Det är faktiskt jag som har gjutit plattan. Precis, du vet exakt vart det hoppar. Ja, du kommer att tvinga ut mig någonstans där jag kommer i en liten grop och sen är kört. Ja. Det här är närmsta speedway vi vågar prova, vilket har Robin, för jag har sagt nej. Ja, vi kommer köra. Men det är ändå, man kallar väl en cykel. Vi skulle ju starta mina cyklar sen, så. Testa. Oh, jag ska ju starta. Jag har ju, mäcken har gjort ordning då, bara åt er. Så det får vi se sen. De kommer få göra ordning dem efter. Då snackar vi inte 12 timmar, då snackar vi 57 timmar efteråt. Tävling går ut på följande. Vi kommer att ha en förare i blå luva. Robin Karlsson. En till förare i blå luva. Simon Gustafsson. 4 varv. Tjoff. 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 Med ett hinder. Vid mål. Det är det här det verkligen skiljer sig. Det är det jag tror jag kommer ta då. Man måste hoppa över med sin kickboard. Precis sånt här, vi, vad säger man, före till start. Man får liksom inte bara hopparna. Köra den här över, utan man måste stå på dem och hoppa över. Ja. Ja. Jag kan se det. Förare till start. Startposition. 4 varv, jag kommer ut och vinka på sista varvet.
eller när ni kör klart tredje varvet. Ja, det är precis. Vi kör en annorlunda sak. Det är mer exempel nu. När jag lyfter bort den så kör vi. Då kör man. Jag får inte springa! Fotot för att få komma vinnare. Vi återkommer alldeles strax. Det var en avgörande fight. Det var en hård fight. Ja. Det var en nervös fight. Jag tror vann jag. Det var en hög puls. Alltså grejen är att jag... Du har vilopuls. Du vet när jag var liten och körde den här. Då hade man den alltid skitlångt ner. För att det var alltid coolare och lättare att hoppa då. Det tror jag inte. Och jag är inte van med att ha en så här lång. Tänkte om jag ska komma med någon ursäkt. Ge mig din hand. Ja. Ge mig din hand. Det här gör man i alla fall i boxning tror jag det är någonting, men vi kör samma sak här. Dagens vinnare efter målfoto på tid vinner Simon Gunnarsson. 0,3 sekunder hade det snabbare på, hade det varit för poäng att vi la upp då. Vi la till tiden då. Du var ändå 0,3 långsammare. Så du vann på 0,3 sekunder. Okay. Så du får vara mästaren. Varför körde du tid? Vi körde ju samtidigt. Ja, men det var att du sprang. Du fuskade lite. Ja, du sprang, ja, tillägg, så du fick ändå tydligen. Man fick inte det, eller? Nej. Nej, okej. Okay. Alltså, vi var jävligt otydliga i reglerna. Vi kände att vi är i en påse med Estrellas nyhet, som är grill och vita säger chips. Säger du att man blir osnabbt riktigt av att äta chips? Nej, att man blir mer alert och snabbt på den sista biten. Vi hoppas att det kommer smaka. Även, så vi vill säga, ett stort gratis. Så får vi en särskild sponsor från det här avsnittet, som är Ville 40, så... Varsågod. Vill inte heppa hippa ha det? Nej, de tycker inte det räcker. Du får lite olika titta, saker titta. Utav dem. Plus att du även får två små klurkar med STP som kanske kan komma åt någon gång. Trevligt. Vi hoppas att du har haft en trevlig stund med oss, för det har vi haft. Nu får vi se om vi... Jag lägger ner allting i påsen här så att du får det. Så får du lägga in här i ditt fina garage. Så gör vi så här. Tack så hemskt mycket. Tack. Ja, men tack så mycket. Vi är ju inte klara. Det kommer komma något mer tydligen. Vi får se om det här kommer med överhuvudtaget. För nu ska vi åka bike. Ja, det kommer. Men det är inte åka säkert. Tack så länge hörni. Vi ses nästa gång. Hej då. Hej. Pierre, hur känns det här? Vad ska du göra egentligen? Jag ska förhoppningsvis åka hem. Får se om... Det blir nu så att jag får köra hem sen. Ifall du har ont någonstans. Ja, det finns risk för det i alla fall, det kan jag säga. Men du tycker ju det här är lite kul ändå. Nej, jag tycker inte det är kul. Ytterst lite kul. Ja, det är underbart. Så kommer jag slå stopp på detta. Jajamän. Ja. Jag måste vara motorhaveri. Ja. För jobbigt att springa. Du måste sladda, Pierre! Jag måste ju verkligen ner långt för att kunna svänga. Ja, det där är skit. Har du aldrig tittat på Speedway, eller? Du får prova, Robby. Nej. Jag provar en gång till.
Med den där inställningen kommer du aldrig bli världsmästare, Pierre. Det räcker med nummer två. Ja. Gör något snyggt med cykeln, Pierre. Gör likadant nu fast med cykeln, Pierre. Sladda! Ah, vad klent.